Välkomna till samtalskvällar del 2. Ikväll så har vi bjudit in Stellan Windhagen. Stellan är en svensk professor i sociologi och forskar med inriktning på civilt motstånd, makt, sociala rörelser, icke-våldsaktioner, konfliktomvandling och social förändring. Han har varit aktiv sedan 1980 och har deltagit i flera civil olydnadsaktioner, och vissa av dem har han även suttit i fängelse för. När vi bad Stellan komma hit så bad vi honom hålla en inledande presentation på ungefär 15-20 minuter om för- och nackdelar med att vara konfrontativ. Och då fick vi som svar från Stellan att jag tror inte att just konfrontation är begreppet som fångar frågan om strategiska val mellan motstånd och protest. Men jag kan ge mina tankar kring detta som en kort inledning. Så jag lämnar över till dig, Stellan, så får du tala fritt kring detta. Tack så mycket. Okej. Jag gör en skillnad mellan en politik som är en protestpolitik och en folkmaktspolitik. Och jag uppfattar det som att det som är viktigt för mig att komma med ett inlägg i är inte bara frågan om konfrontation utan frågan om strategi. Hur ska arbetet för klimatet ske och vilken strategi ska XR använda? Det är så jag uppfattar det i diskussionen. Och då framställs det ofta som en fråga om ett val mellan konfrontation eller dialog, symboliska aktioner eller effektiva aktioner, lagliga aktioner eller olagliga aktioner. Men jag ser det som falska antingen eller-val. Och mitt förslag som jag kommer att då driva och argumentera för här är helt enkelt en satsning på fredliga, konfrontativa massolydnadsaktioner med direktaktionsanslag. Med direktaktion menar jag då att man går före regeringen och företagen och skapar lösningarna och hanterar problemen själv. Så som jag uppfattar det så behöver klimatkampen direktaktioner, motstånd och framtvingande av lösningar genom att störa systemet eller störa business as usual. Jag ser det inte som att lösningen är att vädja till politiker, protestera, lobba eller delta i dialoger eller föreslå lösningar i största allmänhet i en debatt. Men jag ser det inte som fel i sig med dialoger, information, förslag och krav och protester i sig. Min poäng är en annan. Min poäng är att de är aldrig tillräckliga. Speciellt inte om målet är att åstadkomma systemförändringar. Så har det varit historiskt och så är det idag. Det gäller att förstå att protesten i sig är en vädjan. När vi marscherar från punkten A till punkten B i en laglig demonstration sanktionerad av systemet så vädjar vi till att politiker ska ta oss på allvar. Då är det en uppmaning till dem att lösa ett problem. Men det riktas till politikerna så att de ska lösa det. Problemet med protestformen, även om den då är laglig och fredlig och etablerad, är att när den lyckas så bevisar det bara att politikerna är ganska vettiga och vi har en ganska bra demokrati. Så att det stärker så att säga politikernas dominans över politiken. Men om protesten misslyckas så visar det bara att vi är för svaga, vi är inte tillräckligt många, vi är inte tillräckligt inflytelserika. Och det stärker också politikerna och deras makt över politiken. Så att protesten är i sig en återvändsgränd. Jag ser det istället som att dialoger och information och samtal om lösningar uppstår som ett resultat utav en kraftfull motståndskamp. Det är inte så att dialogen är ett alternativ till motståndskampen, utan det är någonting som är ett resultat utav en motståndskamp. Så som det var för fackföreningsrörelsen exempelvis historiskt sett i Sverige. Där
Strejkerna och förmågan att organisera arbetarklassen framtvingade ett behov hos företagsledare att gå in i en dialog med fackföreningarna. Det var för att företagsledarna riskerade att förlora vinst genom strejkkapaciteten hos fackföreningsrörelsen som förhandlingar och dialoger blev meningsfulla. Om istället en rörelse väljer dialog och en kritik av systemets spelregler, exempelvis bildar sig ett miljöparti, så kommer den inte att kunna ändra systemet. Men istället så kommer vi att se hur man anpassas till systemet. Så hände med socialdemokratin, så hände med facket, så hände med Miljöpartiet. Facket i Sverige som hade europeiskt rekord i strejker för 100 år sedan är idag sämst i klassen med att strejka och slutade i princip att strejka redan på 70-talet. Om man vill ändra bara en enskild lag eller en policy så kan det tänkas att protester och informationer och liknande kan vara rätt väg att gå. Men om man ska ändra ett system så är det någonting helt annorlunda som man står inför. Men även när man ändrar bara en lag och en policy i en enda fråga så visar det sig, om man tittar på exempel, att det alltid krävs en uppföljning av aktivisterna. Så var det exempelvis när feminister fick igenom kvinnojourer och offentligt stöd till dessa. Eller när det är så att man har sett på hur personer med speciella behov har fått offentligt stöd. Aktivister har lobbat för den här nya policyn och lagen, men aktivister har också varit tvingade att bevaka hur de följs. Eftersom det finns en tendens hela tiden att urvattna den här typen av radikala förslag. Men om vi eftersträvar en total omställning av det ekonomiska systemet, vilket klimatkampen kräver, från en fossilbaserad massproduktion som exploaterar natur och även människor, och istället vill uppnå ett ekologiskt hållbart och klimatneutralt system, då är det för min del helt uppenbart att vi inte kan nöja oss med att agera innanför de påvisade, sanktionerade metoderna som är lagliga innanför systemet i form av lobbyarbete, protester och bildande av partier. Därmed inte sagt att de metoderna är meningslösa, men i en kombination med någonting mycket viktigare, en kombination där vi går ifrån protestpolitik till en folkmaktspolitik. Jag resonerar så här eftersom i min forskning och min egen erfarenhet som aktivist så har jag tänkt att det är otroligt avgörande att man utgår ifrån en maktanalys. Och det gäller att vara realistisk och klar över att det finns ekonomiska och politiska intressen och ideologiska världsbilder som gör att politiker och företag inte agerar mer än vad de gör för att hantera klimatkrisen. Vi har sett hur de gör stolta deklarationer men använder alla möjligheter de har för att nå fördelar inom det rådande systemet så länge de kan. Det gäller stater, det gäller företag. Och de väntar på att någon annan ska göra det nödvändiga att ta kostnaderna för omställningsarbetet. Det gäller att inse att de enorma ekonomiska intressena som är investerade i teknologi, infrastruktur, marknader och produkter är verksamma inom ett system där systemet i sig tvingar stater och företag och individer att konkurrera inom en tillväxt- och exploateringsmodell. Det är det som gör att även när klimatförstörelsen skapar isfria områden i Arktis så är oljebolagen där för att leta efter gas. Det är därför vi ser hur bilföretagen, även när de satsar på bättre miljövänliga bilar och elmodeller, så fuskar de med utsläppsmätningarna för bilarna för att sälja fler bilar. Det är därför vi ser greenwashing med hjälp av statistik. Det är därför vi ser klimatkompenseringar på olika sätt där folk försöker köpa sig fria trots att de konsumerar över mycket som företag eller som stater.
De kommer bara att agera när andra spelregler tvingar dem. Ett nytt system gör det nödvändigt. Så är det i varje fall ifall man tar en maktrealistisk analys av varför politiker och företag inte gör mer än vad de gör. Och eftersom det bara är politikerna som kan skapa en klimatlösning på global nivå i ett internationellt samarbete, så är min slutsats att vi måste agera på ett sådant sätt som gör att de uppfattar ett tvång att agera. Därför så tänker jag att de metoder som man bör använda ska givetvis vara fredliga. Det ska givetvis vara så att man inte riskerar att på något sätt skada människor. Men det behöver vara aktioner som är kraftfulla nog att störa business as usual och som skapar idéer om, visioner om lösningarna. Därför är direktaktionen central här. Direktaktionen handlar om att till skillnad från den indirekta aktionen som är att man går via politiker för att lösa problem, så är direktaktionen en fråga om att gå före och skapa lösningarna själv, hantera problemen direkt här och nu. Exempelvis genom att stänga fossilindustrier, stoppa exploateringar av naturen, skapa modeller för vad vi behöver. Exempelvis när det gäller XR, att starta de här rådgivande församlingarna själva istället för att vänta på att politikerna gör det. Att stoppa fossilindustrierna från att släppa ut istället för att vänta på att politikerna gör det. Det innebär att man anammar som rörelse föreställningen om att det är vi som är den nödvändiga regeringen. Det är vi som lanserar en ny plan för samhällsomvandlingen och vi börjar med att implementera den själva i liten skala. I riktning mot en ny ekologisk politisk ekonomi. Det är så som det har skett historiskt med exempelvis kampen mot hormoslyrbesprutningen av tågens banvallar på 70-talet. Det var så det skedde med införandet av krav och ekologisk märkning av varor och Fairtrade-märkningen. Det startades av aktivistgrupper på olika sätt som gick före. Det är så det har gått till med veganska produkter som numera finns i alla möjliga butiker och i mängder av varianter. Det var så det var för Indiens antikoloniala kamp när man skapade en parallell regering till det brittiska kolonialstyret. Man skapade sig själva sin egen regering och bröt emot de lagar som var en del av det gamla systemet. Det är också därför som jag har skrivit en artikel tillsammans med Liv Intagen om hur man kan göra fredliga former av kontrollerat sabotage. Där vi stör fossilindustrins produktion. Och det är exempelvis sådana aktioner som har skett här i USA där människor har gått före och stängt av pipelines genom att bryta sig in till de kontrollrummen som finns för oljepipelines. Där till och med vissa aktivister har blivit frikända, andra har dömts till fängelse. Det är därför jag tänker mig att vi behöver massolydnad på ett liknande sätt som vi har sett i Standing Rock. Och som gav en enorm genklang runt om i världen just på grund av att det var aktioner som människor uppfattade som en form av folkmakt. Det skapade enorma allianser där folk från Sverige, där samer kom, där människor från olika länder agerade tillsammans med urbefolkningen på Standing Rock. Här handlar det helt enkelt inte om att välja mellan symboliska aktioner och effektiva aktioner, utan det är så att man gör effektiva aktioner som har en tydlig symbolik. Det finns en tydlig symbolik som gestaltar förändringen i en inspirerande form. Så det blir en modell för andra som kan spridas vidare, precis som ett mem kan spridas på sociala medier. Så det är inte en fråga om att välja mellan konfrontation eller dialog, eller symboliskt eller effektivt, lagligt eller olagligt, protest eller direktaktion, utan kreativa kombinationer av det som behövs. Men de behöver alla vara baserade på en folklig mobilisering. De behöver vara uthålliga och de behöver vara proaktiva, där vi går före regeringen och företagen och där vi drar dem med oss.
Sverige har en historisk tradition av folkrörelsekamp. En tradition som är orsaken till att vi har en ändå relativt demokratisk välfärdsstat fortfarande. Men tyvärr har vi idag glömt bort den traditionen och fastnat i ett politikervälde och företagsdominans och en moralisk självgodhet och egoistiskt skydd av våra privilegier i en värld som är hotad globalt. Idag hotas ju vi i Sverige inte bara av klimatkrisen utan även av en växande fascism. Förhoppningsvis tänker jag att klimatkampen kan vara en kris som kan få oss att återkoppla till den här rörelsetraditionen. Och det är här då som XR har en enorm möjlighet. Så mitt förslag är alltså fredliga, konfrontativa massolydnadsaktioner med direktaktionsanslag. Avslutningsvis så vill jag bara säga någonting om vad jag tänker är det som talar för och vad som talar emot att välja en sån här strategi. Om vi börjar med det som talar för så tänker jag att det finns en väldigt utmärkt tradition historiskt sett utav massolydnad i Sverige med mängder med folkrörelser, med nykterhetsrörelsen, arbetarrörelsen, kvinnorörelsen, fredsrörelsen, den frireligiösa rörelsen som har präglat Sverige. Och på ett liknande sätt så kan vi tänka oss att det kan göra så igen. En annan fördel är att klimatkrisen är erkänd av ett brett spektrum av politiska partier, media och allmänhet. Det är en väldig skillnad gentemot USA, det kan jag lova. Här förs kampen fortfarande i en fråga om klimatkrisen är ett reellt problem eller inte. Det slipper ni att göra i Sverige. Det finns också en relativt utbildad befolkning i Sverige som kan ta till sig de här nya perspektiven. Tyvärr, det som talar emot är en hel del då. Min uppfattning är att svenskarna uppfattar Sverige som bäst i klassen. Och det är naturligtvis inte sant, det vet ju ni. Men det är ett problem som ligger i vägen. Dessutom är det så att det finns ett miljöparti i riksdagen och partierna har anammat miljöprogram och de kommer att framställa sig själva som det mer rimliga sättet att lösa problemen på och XR kommer att uppfattas som extrem. Dessutom är det ett problem att vi har tappat bort den här folkrörelseaktivismen. Det är också ett problem att i Sverige så uppfattas civil olydnad som antidemokratiskt. Så det är ett folkbildningsutmaning att få människor att se att civil olydnad är någonting som kan vara demokratiskt. Ett ytterligare problem vi har och delar med både USA och Europa i övrigt är att nyfascismen växer fram. Så risken är att andra frågor betraktas som de viktigaste, kriminalitet och invandring eller jobben. Men jag tror att det går att hantera de här sakerna, annars skulle jag inte föreslå det här. Klimatkrisen är på ett sätt också någonting som framtvingar ett behov utav strukturella kraftfulla ändringar. Det är precis som Naomi Klein säger, att de strukturanpassningarna som krävs på grund av klimatkrisen gör att det är orealistiskt idag att inte vara revolutionär. Och dessutom kan man jobba med metoder som gör att det går att bygga den här traditionen igen. Det finns exempelvis modeller som kallas för löfte om motstånd. Där människor skriver på att om 500 andra personer gör den här civil olydnadsaktionen så lovar jag att göra den. Många människor känner att de vill inte riskera böter och problem genom att göra små aktioner. Men om man har löfte om motstånd där man bara agerar om det är tillräckligt många som är beredda att agera tillsammans, så kan det här momentumet skapas där många gör aktion ihop. Dessutom kan man börja med mindre aktioner och göra en upptrappning. Och dessutom tror jag man behöver tänka i termer utav att man skapar modeller som andra kan inspireras utav. Och det är också därför som jag är kritisk emot det fokuset som har varit på många klimataktioner med att man blockerar biltrafiken. Det är inte speciellt symboliskt inspirerande, men det är någonting vi kan återkomma till i diskussionen om ni tycker så. Ja,
detta var helt enkelt mitt förslag och jag hoppas att jag har motiverat det tillräckligt och jag är beredd att förklara mer om det är så att det är någonting som verkar oklart. Efter den här inledningen av Stellan så fortsatte mötet med en diskussion. Vi har läst in frågorna och spelat in Stellans svar för att deltagarna inte skulle behöva vara med i filmen. Så nu kommer jag att läsa upp en fråga i taget och sen kommer Stellans svar. Under de senaste årtiondena har den politiska maktbalansen ändrats till kapitalets fördel. Hur ser du på att agera för att stärka politikernas makt så att de kan gå emot kapitalet? Ja, jättebra. Jag håller helt med dig. Vi har gått ifrån relativt mer utav politikerinflytande och makt i staten till en avgörande stark dominans från företagen och framförallt ifrån den internationella kapitalismen, finanskapitalismen. Det gör ju att vi kan inte agera och skapa lösningar i Sverige, men det är väl ändå uppenbart när det gäller klimatkrisen. Vi måste jobba på europeisk nivå, vi måste jobba på global nivå. Det är det enda sättet. Så vad det handlar om är ju att framtvinga att svenska politiker är delaktiga i de internationella lösningarna och att de lösningarna blir någonting annat än stolta deklarationer utan istället blir framtvingande åtgärder på global nivå. Det är ju det enda sättet. Och jag tänker mig att de svenska politikernas ovilja att göra något ordentligt har precis att göra med det du säger. Det har precis att göra med det att de snarare tar hänsyn till den svenska företagets intressen inom en rådande exploateringskapitalism som är baserad på fossil energi. Så det här, man kan se det här som ett sätt också att tvinga svenska politiker att göra det de ska, nämligen jobba internationellt för att skapa politiska lösningar. Att få en fängelsedom kan vara ett symboliskt offer. Ger det mer effekt än att få bötesstraff? När det gäller designen så skulle jag säga så här att det viktiga är att skapa någonting som är tydligt att det är en del utav att lösa problemen kring klimatkrisen. Det måste vara symboliskt laddat och tydligt för folk. Som exempel, det är därför jag nämner sådana saker som att stänga av pipelines eller blockera fossilindustrin. När man gör det sen då så behöver man ju vara beredd på, jag tänker att ingen klimatrörelse kan skapa ett nytt samhällssystem utan att vara beredd på att ta problemen med böter och fängelse. Det är en given del som kommer att uppstå. Det uppstår i alla revolutionära förändringsprocesser och det här är ingenting annat än en revolutionär samhällsförändringsprocess vi pratar om. Det är det man måste inse. Och då handlar det om att se till att det inte blir någonting som drabbar enskilda individer. Det gör det ju naturligtvis eftersom straffsystemet ser ut så att man väljer ut och låter vissa drabbas. Men vi måste skapa kollektiva lösningar där man tar hand om varandra. De som drabbas av fängelse eller böter måste få ett kollektivt stöd. Det är otroligt avgörande att skapa stödstrukturer för detta. Men jag vill ändå säga att det avgörande är inte att man söker efter fängelse eller böter. Man söker efter effektiva symboliska aktioner som stör fossilindustrin, som tydliggör för folk vad det är som krävs, där man går före och visar på vad det är som behövs. Och idealt sett så ser man till att de som deltar är inte lätta att avfärda. Om det är liksom långhåriga, skäggiga vänsterfolk som jag som gör det, så är det lätt att avfärda. Vi behöver ha en blandning av folk som deltar. Vi ska helst ha pensionerade högerpolitiker som Anders Wijkman exempelvis, som är radikal när det gäller klimatet, som vågar att vara det mot sin politiska bakgrund för att han har insett saker. Folk som inte går att avfärda så lätt.
Så att vi måste vara beredda på den här backlashen som kommer ifrån media och ifrån etablerade politiker, där man försöker avfärda de här aktionerna som extremistiska. Därför behöver de vara tydligt fredliga, ansvarstagande och genomtänkta i sin design. Alltså. Men de måste vara kraftfulla, de kan inte vara tomma gester. Alltså. Vi kan liksom inte stå på ett torg och liksom, ha modeller utav vindkraftverk och sådana saker. Vi behöver ha vindkraftverk som stänger fossilindustrierna. Vi behöver ha byggandet av lösningarna inne på de klimatförstörande industriernas områden på ett sätt som stör deras verksamhet. Det kom upp ett förslag i riksdagen om att förbjuda minknäringen, samtidigt som det gjordes en aktion för att släppa ut minkar. Då blev en politiker arg och sa att det inte gick att argumentera kring frågan i riksdagen på grund av aktionen. Kan det bli en liknande backlash för klimatrörelsen om vi gör en väldigt radikal aktion? Jättebra fråga. Alltså, jag håller med om den här risken. Den finns absolut. Men risken är kanske inte så där jättemycket med vad politikerna kan argumentera för, utan vad det gäller är ju att vinna en bred allmänhets legitimitet och stöd. Och då kan man ju tänka så här, att om man i Sverige har tappat folkrörelsetraditionen i hög grad, man är tveksam till civil olydnad generellt för att man uppfattar det som ganska odemokratiskt. Om man då hoppar över till att göra en kraftfull sabotageaktion, då kommer man ju självklart att bli fördömd som extremist. Det kommer bli en jättebacklash i media och bland politiker, även bland de som normalt sett stödjer en radikal klimatpolitik. Alltså måste man göra det här i en upptrappning, och man måste se till att när man väl gör någonting som är en materiell påverkan, så måste man vara väldigt tydlig med att det inte riskerar människor, och att det här är nödvändigt och att det inte har en massa bieffekter. För att problemet med minkutsläppningen är ju att minkarna ingår inte i vår ekologiska fauna. Så att det är ett ekologiskt problem att släppa ut dem. Sen tycker ju då de djuraktivisterna att det är nödvändigt ändå. Men jag tror att man måste välja noga när man väljer att trappa upp. Alltså även när man tänker effektivt och med materiell maktanalys, så behöver man tänka symboliskt. Alltså hur kan det här användas mot oss när vi gör aktioner? Tack. Okej. Vi går direkt på själva huvudfrågan. Vad kan XR vinna och förlora på eskalerande aktioner? Till exempel en aktion som kräver att ett lås eller ett staket klipps upp för att nå aktionens mål. Vad skulle XR kunna vinna på att aktionerna eskalerar utifrån den definitionen av eskalation? Här kom det fler kommentarer från deltagarna. Jag sammanfattar dem här. Det kan bli en motsättning mellan mobilisering och eskalering. En eskalering genom radikala aktioner kan bidra till att färre vågar vara med i rörelsen. Men om vi kan se snälla ut i aktionerna så behöver eskalering inte vara avskräckande. Angående mobilisering. Det avgörande borde inte vara om det är eskalering eller inte. Det avgörande är om folk tycker att det vi gör är så bra att de vill ansluta till rörelsen. Det är viktigt att man som ny kan ansluta på ett lågt trappsteg så att man inte genast måste ut på barrikaderna. När vi bara stoppar trafik så kanske det beror på att vi inte kommer på något bättre. Det kan vara lite svårt att komma på hur vi gör riktade aktioner. Hur kan man till exempel göra en aktion för att kolkraft i Kina har tillverkat en billig pryl som vi köper i detaljhandeln? Något man kan vinna på eskalerande aktioner är att det syns att någon agerar som om att det är en kris. Det kan öppna folks föreställningsförmåga. Folk kan börja tänka på saker de själva kan göra. Till exempel fylla upp bakom de som går i spetsen. Jag tycker också att det skulle kunna legitimera XR mer i och med att vi tycker om att vara radikala i våra verbala uttryck. Men att andra aktiviströrelser kanske inte upplever att vi är lika radikala i våra aktioner. Och om man då skulle walk the talk, så kanske det skulle legitimera oss som rörelse och göra det lättare för andra att
omfamna oss eller gå med i våra aktioner. Kanske. Jag tänker också att det finns väldigt mycket olika, jag har faktiskt gjort en genomgång av det, olika klimat- och miljöorganisationer i Sverige, men ingen som är särskilt radikal. Så det är lite onödigt om XR i Sverige tar samma, position som Naturskyddsföreningen eller vilka det nu än är, eller Researchers Desk eller ja. Det finns som sagt väldigt många. För den positionen finns ju redan. Vi behöver inte ha en till organisation som gör samma som andra gör. Vi behöver ha fler organisationer som gör sånt som andra inte gör. Och då behöver vi tänka att okej, vad gör de andra inte? Och det vill säga, vad ska vi göra? Fler kommentarer. Vi har ännu inte gjort vägblockader när vi har varit flera tusen. Det finns sätt att eskalera vägblockader. Se till exempel på Insulate Britain som har blockerat motorvägar i England ofta och blivit gripna. Skulle vi kunna göra så stora aktioner som NDG-länder gör för att stoppa de ekonomiska hjulen i en stad? Kan vi göra direktaktioner mot oljehamnar i svenska städer, till exempel genom att blockera utfarterna? Kan vi använda mer humor i våra aktioner? Det kan deeskalera en spänd situation och det är ett sätt att påvisa det absurda i saker och ting. Det skulle kunna vara ett sätt att eskalera budskapet genom att tänka ut smarta humoristiska aktioner. Det är viktigt att vi jobbar med våra aggressioner i lägen där vi blir gripna och även att vi inte verkar besegrade när vi sitter ner. Kan vi stötta varandra för att ha en positiv framtoning? Att ha så mycket värdighet som vi kan uppbåda. En risk med att eskalera aktioner är att vi inte klarar av att hänga med i stödstrukturerna för de som deltar. Om alla fokuserar på att göra aktioner, så som det är nu, så orkar ingen bygga stödstrukturer. Och här kommer Stellans reflektioner angående detta. Först vill jag säga att jag uppfattar er diskussion som oerhört hoppfull. Alltså jag har varit aktivist sedan 80-talet och jag är imponerad över hur nyanserat ni resonerar. Det är väldigt lovande. Så först vill jag säga det. Sen några reflektioner utifrån de viktiga argumenten för och emot som ni har tagit upp då. Så skulle jag säga så här. Alltså upptrappning har varit oerhört centralt för många rörelser. Och exempelvis medborgarrörelsen i USA där sit-in-aktionerna som studenter, unga människor började med, där man gick in på segregerade kaféer och lunchställen och blev gripna. Där en grupp som blev gripen snart ersattes av nästa grupp som gick in på de här kaféerna och lunchställena och blev gripna och många hamnade i fängelse. Det mobiliserade folk. Det mobiliserade den äldre generationen som plötsligt ville ge stöd till sina ungdomar som hade hamnat i de här fängelsecellerna. Likadant upptrappningen i Birmingham när polisen reagerade med väldigt kraftfullt våld mot aktivisterna var en del av det som väckte vita aktivister i norra delen av USA. Så att upptrappningen var centralt för att göra medborgarrörelsen till en massrörelse. Men poängen här är alltså att upptrappningen måste uppfattas som motiverad av allmänheten eller i varje fall en stor majoritet. En upptrappning som verkar omotiverad kommer inte att funka. Så det är därför det är så oerhört viktigt hur man designar detta. Och upptrappningen måste också uppfattas som meningsfull av aktivister som deltar liksom. Annars så kommer det inte fungera mobiliserande. Och jag tror att protester där man marscherar från punkten A till B uppfattas som ganska meningslösa utav de flesta som har gjort det ett antal gånger. Vi vet att det ger inte så mycket. Och små aktioner med civil olydnad är inte heller speciellt meningsfulla. I varje fall inte när det gäller klimatfrågan.
Och Greenpeace är ju en grupp som gör aktioner åt oss. De är som politiker, de är representanter som gör aktioner åt oss och skapar medieuppmärksamhet. Men det är en helt annan grej än massolydnad. Massolydnad bygger på att man skapar en folkmakt, inte bara medieuppmärksamhet alltså. Så att meningsfullhet och motiverad aktioner i upptrappning är det som jag skulle säga är vägen framåt då. Sen när det gäller Ende Gelände så har jag själv också deltagit i deras aktioner och uppfattar dem som en modell som vi behöver ta efter. Och jag tror att vi ska inte underskatta vilken enorm systemförändring det är som XR och klimatrörelsen eftersträvar. Alltså det är inte bara frågan om enskilda lagar och policybeslut i enskilda länder. Det är klart att det kommer att vara motgångar på vägen och det finns inga magiska metoder som plötsligt leder till att allting ordnar sig. Men vad som krävs är den här typen av strategi i flera olika länder med en massmobilisering. Det är då vi kan tänka oss att kanske någonting kommer att ske som är mer än stolta deklarationer utav tomma löften liksom. Sen absolut, jag är helt på banan när det gäller humor och kreativitet. Jag har en lång föreläsning med mängder med exempel där jag brukar göra som bara handlar om kreativiteten i aktioner. Folk är så otroligt kreativa i aktivism och där det finns någonting vi kan lära utav. Och komma förbi det här där vi sitter ner och är lite arga och bestämda och blockerar. Liksom. Det är lika uttjatat som att marschera från punkten A till punkten B i huvudstäder. Liksom. Vi behöver utveckla den här kreativiteten. Så jag gillar idén med oljehamnen i Malmö och man behöver hitta den typen av tydliga exempel. Och när man har någonting sådant och så har man en väl designad strategi med en upptrappning, löfte om motstånd, man har träning, man har folkbildning så folk lär sig om de här metoderna och folk är inställda. Nu är Stellan tillbaka. Ja, jag är ledsen, jag vet inte vad som hände. Du får gärna fortsätta. Ja, nej, men jag ville egentligen bara till sist säga att det går inte att underskatta den kraftfulla systemförändring som krävs för att hantera klimatkrisen. Så att ni är på gång inom en rörelse som förhoppningsvis blir mer global, mer kraftfull. Men det kommer att ta tid alltså. Det spelar ingen roll hur drastiska metoder vi använder. Men om det ska lyckas så krävs det den här typen av metoder för det är banne mig inte staten och företagen som kommer att lösa det här åt oss med tekniska lösningar och innanför systemet lösningar. Det var min reflektion. Men jag hoppas det framgick att jag älskar hur ni diskuterar detta. Ni pratar väldigt nyanserat och vettigt om det liksom. Jag har varit i för många diskussioner där det blir infekterat liksom. Där det blir en enda debatt om våld, icke-våld och sabotage och dialog och sådär. På ett sätt som blir väldigt emotionellt. Så tack för det. Jag fick en tanke utifrån det som Stellan sa här nu i sin feedback angående folkmakt. Att bygga folkmakt och de strukturer som krävs för att upprätthålla en folkmakt och långvarig aktivism. Det tar ju, som Henrik också knöt an till här tidigare, det krävs ju ganska långt bygge av den typen av organisationer. Och jag vet inte riktigt om XR har det tålamodet. Det känns som att många av de aktioner som vi gör kanske är så här snabbmatsaktioner. Att vi gör det för att få snabba kolhydrater och mycket energi för att sen mobilisera fler till rörelsen. Jag bara tänker, är det fler som reflekterar kring den här typen av aktioner och hur det står i motsats till folkmaktsbygge, Paula?
Jag funderar på det här som vi ser som en motsättning nu, som kanske inte är det, men vi tror i alla fall att en eskalering är en motsats till mobilisering. Och så funderar jag på, det måste finnas en mängd sätt att motverka det. Och då tänkte jag på det som Daniel sa, kan man tänka sig att vi har en eskalerad aktion där det snällaste vi kan tänka oss, jag vet inte, gråhåriga kvinnor som stickar, eller jag vet inte vad som är det snällaste vi kan tänka oss, men liksom, det är de som liksom sitter och gör det här som är eskalerat. Då kan vi liksom inte samtidigt tycka att de här är aggressiva jävlar om de är snälla under tiden. En till kommentar. XR gör i dagsläget många aktioner. Det handlar nog mer om att tänka kvalitet istället för kvantitet. Alltså att utmana systemet på riktigt med upptrappning istället för att göra så många aktioner som möjligt. Det är inte så spännande att sitta på en gata och blockera. Man måste känna att det bidrar och utmanar på riktigt. Annars är det svårt att gå tillbaka till nya vägblockader. Om vi kan skapa den känslan av att det vi gör verkligen påverkar, så kommer det att mobilisera fler. En fråga till dig, Stellan. Man brukar ju prata om att det finns olika liksom, dimensioner av att eskalera. Att man kan antingen liksom, eskalera genom att väva in mindre delar av sabotage eller dippa lås eller stängsel för att komma åt sitt mål. Eller man kan bli mer sårbar i sina aktioner. Eller man kan bli mer radikal i sitt språk. Att det är en typ av eskalation av sättet än gör aktioner och sånt där. Vad tänker du kring olika typer av eskalationer? Vilka dimensioner finns det? Alltså jag tänker eskalation utifrån vilken makt är det som och vilket system är det som vi försöker att transformera då. Och då utgår jag från att vi behöver en upptrappning som gör att det blir svårare att upprätthålla den här politiken som bygger på idén om att Sverige är bäst i klassen. Vi gör ändå redan det som behövs. Så att det handlar väldigt mycket om att göra en upptrappning som visar att det är inte bara ett gäng extremister, miljönissar som tycker att det krävs mer liksom. Så jag tror att en upptrappning i form av att man ser till att folk som deltar inte är de som förväntas delta. Alltså det är därför jag nämner exempelvis Anders Wijkman. Men alltså om han bara får symbolisera den här typen av människor som behöver vara på aktionerna, oavsett om det handlar då om att göra mindre sabotage eller om det handlar om att blockera någonting. Det är en upptrappning som jag tror på. Jag tror också på en upptrappning som Lennart säger med att betona på kvaliteten. Alltså i termer utav att tänk att ni skapar en modell som andra kan kopiera. För det är ju så Ende Gelände funkar. De har inspirerat andra, de har visat, de har med handböcker och liknande, någonting som går att kopiera liksom. Det är en upptrappning i sig, ifall andra inspireras och får hopp och ser att det här är meningsfullt och så vill de ta efter och göra det på samma sätt då. När jag var aktiv i Ship to Gaza, när vi försökte bryta blockaden utav Gaza, då tänkte vi i termer utav att dels en upptrappning utav hur många deltar, men också att man får med sig personer som är sådana att de går inte att ignorera. Då lyckades vi inte så där jättebra med det. Vi fick en hel del parlamentariker att delta, en del kända författare som Henning Mankell att delta och så vidare. Men den man ville ha med på båten skulle ju varit påven eller någonting liknande. Eller hur? Alltså det ska vara någonting som gör att det blir ett dilemma för svenska politiker och poliser och företag att avfärda aktionerna.
Och det är därför det är viktigt att välja ut noga vilka företag, vilka platser är det man agerar på. Och jag tror att ett stort problem med bilblockaderna är att de är otydliga på så sätt att det verkar som att problemet är bilar och vanligt folks bilkörande. Alltså jag förstår logiken i varför man gör bilblockader. Det är rimligt liksom. Men det skapar en situation som är svår att försvara, och det blir lättare att avfärda som någonting som inte riktigt har med en kraftfull klimatpolitik att göra. Så det gäller att tänka efter riktigt i designen när det gäller upptrappningen. Alltså. Jag har en uppföljande fråga då. Du nämnde Anders Wijkman. Måste Anders Wijkman vara den som står i frontlinjen på blockaden, eller räcker det att Anders Wijkman är liksom presstalesperson för blockaden? För jag tänker att där finns det också, om det fortfarande är de långhåriga, skäggiga vänsteraktivisterna som genomför blockaden, förstör det då själva konceptet i och med att Anders Wijkman inte är där på plats? Alltså jag tror att när det är någon som kommer ifrån högern som är så pass etablerad, då räcker det med att han uttalar sig positivt om aktionen. Men alltså, jag menar att han är en symbol på det sättet att det ska vara biskopar, det ska vara, alltså det ska vara folk som man inte förväntar sig. Därför att det är då det uppstår alarmsignaler om att det här är någonting som man måste ta på allvar. Liksom. Om vi är 10, 20, 30, 50 pers som gör det, så går det att avfärda som den vanliga liksom, vänsterextrema miljömupparna. Liksom. Men det gör det inte om det är 10 000, det gör det inte om det är Anders Wijkman och biskopar. Alltså det gäller att tänka i termer av hur vi bryter igenom den diskursen. För det som regeringen försöker med, och det som alla politiker försöker med, det är att vi är så jävla bra, vi gör det här, det finns tekniska lösningar, vi har de här deklarationerna, det ordnar sig människor. Alltså det är snömoset man måste bryta igenom. Paula? Jag tänker, vi har inte Anders Wijkman än, men vi har precis en nystartad grupp som är läkare för XR, och det tror jag är precis sådana där som man inte förväntar sig. Vi borde starta en psykologer för XR, vi har mängder med psykologer XR, ingenjörer för XR, vi har mängder med ingenjörer. Det finns säkert ett gäng andra sådana här som vi kan ta till. Alltså vi är ju, vad ska man säga, kroppar i XR, men vi borde också komma in med någon annan status helt enkelt för att uppnå det som Stellan pratar om. Och forskare för XR, precis, exakt, verkligen. Och det här jag pratade om innan, liksom, XR-familjer också suveränt, tänker jag. Men då finns det också en risk att folk säger stackars barn som föräldrarna släppt dit. Så det finns en risk där. Men jag tänker också liksom, ja, men gamla tanter för XR, eller förstår ni? Alltså mängder med såna här gulliga sammanslutningar, frimärkssamlare för XR, liksom, som folk liksom inte förväntar sig, så det blir lite förvåningseffekt av det. Vi kommer ut i gammelmedia ibland, bland annat genom våra senaste personliga berättelser om pågående rättegångar. Stellan, hur tänker du om media och hur vi använder det? Media är på sätt och vis jätteviktigt, eftersom kommunikation tror jag är livsblodet som gör att en mobilisering fungerar. Framförallt att den fungerar demokratiskt och att man blir strategiskt genomtänkt och allt det där. Men det är begränsat hur mycket gammelmedia kan användas. De är ju en del av fossilindustrin, det vet vi ju på många sätt, genom att de är investerade in i en kapitalistisk ordning. Och det är lite trubbigt med sociala medier. Vi vet att det har också sina baksidor. Men jag tycker att XR verkar ju använda detta på ett bra sätt med också egna kommunikationer via krypterade kommunikationskanaler och liknande. Men jag tror att man behöver använda många varianter. Jag tror att en mediavariant som är lite borttappad, som var väldigt viktig för de tidigare folkrörelserna och som faktiskt ironiskt sett har varit väldigt viktig för framväxten av den nya högern i USA,
Det är lokal media och det är att knacka dörr. Det är liksom möten kring köksbordet med mindre grupper. Det är alltså de här traditionella folkbildningsmetoderna som nyhögern i USA har använt och som har byggt upp en enorm bas. Som jag tror att den så kallade progressiva vänstern i USA har tappat bort, för man har varit så fokuserad på sociala medier och att synas i gammelmedia. Så att det har varit så ytligt, man har inte tappat förankringen i någon slags folklig mobilisering. Så att jag tror inte man ska underskatta vad det innebär att ha direkta kommunikationer med folk. Nu när pandemin släpper så måste vi tillbaka in i det faktiskt. Jag tänkte dels påminna om att vi faktiskt vann Martin Luther King-priset 2019 var väl det, tror jag. Så att det är inte så att vi liksom är vare sig helt osynliga eller inte har med oss de som är mer vad ska man säga, gulliga i samhället. Och sen så tänkte jag också säga att vi har redan en hel del samarbete med samer. Det är väl inte mycket mer än att tacka Stellan och tacka er som deltog och säga hej då. Tack så jättemycket, och jag är gärna med på fler tillfällen om det är så. Jag blir väldigt inspirerad av er diskussion här, så tack så mycket. Tack så mycket. Tack.